Hej och välkommen till Matbordet, Mattias Dahlgren. Vi har haft ett fantastiskt samtal om nyckelhålsmärkt och här står jag med Karin Olsson. Berätta Karin, vem är du? Ja, vem är jag? Jag jobbar som matkonsult på Hushållningssällskapet och jag har jobbat med utvecklingen av nya nyckelhålet på restaurang och ta fram lustfyllda måltider och hur man jobbar. Nu har vi haft ett 2 timmar långt samtal med fantastiskt kunniga människor. Vad har du för tankar när du har varit med i det samtalet? Att vi ska lyfta, att vi ska paketera det här. Vi har nyckelhålet på restaurang som består av hälsa, hållbarhet och lustfylldhet. Och vi ska kanske lyfta mer råvarorna och det kreativa, det inspirerande. Och sen så kommer liksom hälsa och hållbarhet med i det. För nyckelhålet på restaurang och nordiska näringsrekommendationer, det bottnar i att följa säsongen, jobba med säsongens grönsaker och förädla dem, jobba med bra kvalitet som är bra för hälsan och bra för klimatet och sen förädla dem på ett lustfyllt sätt så att hela måltiden blir lustfylld. Ja, och det är lite spännande, för det var verkligen så idag tycker jag i samtalet, att vi närmar oss den här frågan. Inte med pekpinnar, utan vi verkligen visar att vi kan sätta lusten i centrum. Det är härligt att få äta god mat. Och sen får man med sig det andra bara. Ja, och så är det ju. Ja. Alltså det är ju fantastiskt. Vi har här i Norden fantastiska råvaror som är lustfyllda och härliga. Följa säsongen och följa så har vi otroliga färger. Vi jobbar med att få in kontraster i matlagningen och det här att mer grönsaker och fullkorn och så sen toppa med proteinkällan så blir det liksom lustfyllt på tallriken. Ja, och det är det här att man bara gör en liten förskjutning av perspektivet, att man gör proteinet till ett tillbehör istället för centrum. Alltså det är när du utvecklar recept och tänker kring recept, är det mycket så att liksom, det är egentligen samma pusselbitar vi jobbar med, utan proportioner är så hög om? Ja, det handlar ju om att tänka, som vi säger, i modellen, tallriksmodellen. I modellen, vi har vänt på tallriksmodellen och tagit bort, eller liksom proteinet längre ifrån oss. Och sen att vi ska ha mera grönt och fullkorn. Och så jobbar jag när jag tar fram recepterna. Att jobba med de fantastiska råvarorna som vi har här i Norden. Och så sen välja och smaksätta med fisk, kött, fågel eller vegetariskt. Och vi har ju fantastiska baljväxter som vi kan använda oss av. Vi har ju en lång säsong som inte är så växtsäsong. Men det är 5 månader det växer och sen har vi ju vinter och... Vi kan lagra... Hur ser säsongen ut då? Ja, men vi har mycket rotfrukter som vi kan lagra och kan använda. Sen att man hela tiden, det är en liten balans där, att tänka så i stort och så kanske ta in någonting som är, som idag har vi ätit broccoli som inte var riktigt efter säsongen, men att det var import och det var ekologiskt. Så då gör vi ett klokt val i alla fall. Så att liksom hela tiden det här att kloka val och så få en balans däremellan. För det handlar ju om en balans och en helhet. Och där också är det inte så mycket pekpinnar, utan att vara medveten om vad man gör för val. Ja, precis. Och inte ha dåligt samvete och liksom tänka, gjorde jag rätt nu? Utan bara man är medveten om de här valen så kommer man väldigt långt. Konservering? Passar det in i nyckelhålsverkskonceptet? Absolut. Det gör det. Jag tänker syrat. Syrat är det är lite svårt där med salt och socker. Att det kan bli lite mycket. Lite för hög sälta och sötma. Men absolut lite grann. Det handlar ju om balans på tallriken. Ja, det handlar om balans. Det är ju ändå det där. Men balansen är viktigt. Så du tänker väldigt mycket på balans när du komponerar. Ja, att man plockar från hela Y-modellen och får i sig alla näringsämnena. Men du har jobbat på krog tidigare. Nu jobbar du sedan 2 år med det här, nyckelhålsmärkt. Tycker du att det har varit svårt att komma in i det? Det har varit en lång läroprocess. Känner du dig ödmjuk inför nu att lära alla dina kollegor det här? Och hur ska de klara det här, eller? Nej, alltså det var en utmaning när man gick in i nyckelhålet. Och hur vi ska liksom i verkligheten faktiskt, det ligger lite kriterier. Och som kock så är man ju otroligt kreativ.
och gillar att skapa, och kanske det sista liksom touchen med lite salt eller liksom sådär. Och med nyckelhålet på restaurang så är det ju en så är det kriterier kring, så att man kanske inte kan ha på det där sista saltet där, utan tänka begränsa lite, men att man ser det har jag sett som ett något inspirerande. Men det kändes väl som en utmaning när jag gick in i det. Och som jag tror att många av mina kollegor i restaurangbranschen tycker, just det där sista liksom. Men kan det vara så att det är som när jag håller på med ekologisk produktion, att man, det gör det inte lättare, men det blir roligare. Det är kanske likadant här, att man, genom att lägga på sig lite begränsningar så måste man vara lite kreativ. Precis. Man måste utmana sig själv och sina egna föreställningar, och då blir man lite, måste man vara lite skickligare helt enkelt. Ja, just att lyfta råvaran och använda bra råvaror som är smakrika och som det är mycket smak, så behöver man inte ha så mycket buljong och så vidare, utan koka en egen buljong, en grönsaksbuljong, så får du bort saltet där och kan lägga den sista touchen på råvaran istället. Så ja, absolut. Bra, med det så tackar vi Karin, och sen ser vi fram emot att få fler lika modiga kockar att våga laga nyckelhålsmärkt. Tack!